Välkommen till Riksantikvarieämbetets kulturarvslaboratorium. Här gör vi just nu ett materialtest, det så kallade ODDI-testet. Jag ser att du har tagit med dig en bit MDF som vi ska testa idag. Vi sätter igång direkt. ODDI-testet är ett accelererat åldringstest som används för att screena material som ska användas i magasin, i montrar och för att packa material på museer. Med ODDI-testet kan man urskilja emissioner som kan vara skadliga för kulturarvsföremål, till exempel ättiksyra, svavelhaltiga eller klorhaltiga gaser. För att göra ett ODDI-test tar man 2 gram av ett material och placerar i ett provrör tillsammans med lite vatten och metallkuponger av silver, koppar och bly. Metallkupongerna är monterade i en silikonpropp. Så här ser ett färdigt prov ut. Vi gör minst 2 prov för varje material som testas. I princip alla material. Vi har testat olika cellplaster, textil, material för monterkonstruktion, förpackning och mycket mer. Vi kan till och med testa flytande material som olika lim och fogmassa. Men de behöver strykas ut och torka i upp till 4 veckor innan testet. Ska vi visa hur det går till? Först gör man i ordning metallkupongerna. Vi klipper till kupongerna från större ark, slipar av ytan och lägger dem i aceton. Därefter förbereder vi små vialer med vatten genom att fylla dem till en fjärdedel och pluggar igen med en bomullstuss. Efter det skär vi skåror i silikonproppen. Vi tar upp och torkar av metallkupongerna och monterar i en bly, en silver och en kopparkupong i varje propp. Nu är det dags att sätta ihop alla delar. Här är ditt färdiga ODDI-test med MDF. När alla prover är redo ställer vi in dem i ugnen på 60 grader i 28 dagar. Detta gör att materialet åldras snabbare och avger emissioner som kanske reagerar med metallkupongerna. Efter 28 dagar tar vi ut alla prov från ugnen och tar isär dem. Vi utvärderar metallkupongerna och ser om de har förändrat utseende. Korrosion på kupongerna orsakas av emissioner från testmaterialen. Om kupongerna inte uppvisar någon korrosion får materialet bedömningen PAS. Om det finns lite korrosion får materialet bedömningen temporary, vilket innebär att materialet är okej att användas tillfälligt i en utställning eller förvaring. Om det är mycket korrosion på kupongerna får materialet bedömningen fail. Låt oss titta på ditt test av MDF. MDF har orsakat korrosion på bly, vilket troligtvis beror på att MDF avger ättiksyra, även om de andra 2 kupongerna är helt opåverkade. Får MDF bedömningen fail? ODDI-testet är en jättebra och billig screeningmetod för att hitta de värsta materialen. Men de kan inte detektera alla skadliga emissioner som finns. ODDI-testet är inte heller standardiserat. Många museer och institutioner runt om i världen använder testet, men har sina egna varianter. Därför kan det vara svårt att jämföra alla resultat. Du kan besöka vår webbsida om ODDI-test. Där hittar du information om testet samt länkar till vår databas med testade resultat. Tack så mycket för att du tittade förbi labbet idag.